Darin slog igenom stort för svenska folket när han kammade hem andra platsen i Idol 2004. Trots att han snubblade på mållinjen mot Daniel Lindström, har stjärnan fortsatt gå från klarhet till klarhet. Darin är stjärnan som har släppt flera hyllade svenska superhits som han dessutom varit med och skrivit själv. En av dessa låtar är En säng av rosor, som släpptes 2020, mitt under pandemin. Låten har blivit en av stjärnans mest älskade klassiker och Darin själv berättar det så mycket bättre att han fått sjunga vid flera begravningar. Hiten har betytt mycket för många och en av dem är Lasse Stefans Olle Jönsson. Han berättar hur han fick stanna bilen när han hörde låten första gången. När han fick höra att det var Darin, blev han genast nyfiken. Och det blir känslosamt innan han ska ta ton. Jag är jäkligt nervös, nu ska du veta, säger Olle Jönsson innan. Han berättar sen att det varit en stor press hela dagen att leverera, och det visar sig att Olle inte behövde vara orolig. Olle gör låten på sitt sätt precis som det ska vara, det dröjer inte länge förrän gåshuden är ett faktum. Hans magiskt varma röst sätter snart alla i trans, och tårarna rinner ner för många ögon. Thank you.